Norrland är mer än bärplockning och fiske. Det här var även stormakten i öster mycket väl medveten om. Förutom åtråvärda naturtillgångar under marken är landskapet i sig en nyckel i ett tänkbart krigsscenario. Över ett stort geografiskt område löpte möjliga framryckningsvägar genom både skog och mark. Ett hot som kom att forma landskapet här uppe och fortfarande lämna spår efter sig. Det här var ett hot som inte bara skulle mötas av hundratusentals värnpliktiga utan också av hisnande mängd av bergsfort, skansar, bunkrar och värn. Nu letar vi efter spåren av ett försvar byggt för att möta en invasion från öst. I det här avsnittet kommer vi röra oss i Boden med omnejd på jakt efter militära spår och reliker i terrängen. Merparten av fynden, de kan dateras till 1900-talets första hälft. Men nog tusan ska vi också försöka hitta spår från kalla kriget. Vi befinner oss i ett av Bodens 5 mäktiga bergsfort, uppförda i början av 1900-talet av bara mankraft. Under årens lopp har man även moderniserat vissa av de här forten, men i början av 1990-talet utgick de ur krigsorganisationen. Det här är en av de 5 stora forten och det här är då Södra Åbergets fort. På utsidan bjuder den här anläggningen på en nästan utomjordisk upplevelse. När fortet var fullt bemannat tjänstgjorde flera 100 man här uppe. När vi rör oss i skogen och bland de mäktiga bergsforten blir vi faktiskt ljudligt påminna om att dagens försvar inte ligger på latsidan. Ljud som för oss stadsbor kan kännas ovana, men som är vardag för människorna här uppe i en stad som nu växer både militärt och civilt. På de flesta större forten och de militära anläggningarna i Sverige finns ofta kungens signatur. Men på Södra Åbergs fort hittar vi faktiskt hela 5 av våra regenters signaturer. Men Bodens fästning var mer än de 5 stora bergsforten. Mellan de här byggdes på en mängd olika platser andra försvarsanläggningar som strålkastarställningar, kulsprutevärn, flankeringsbatterier och olika observationsvärn som vi exempelvis har framför oss nu. Naturen har gjort sitt allra bästa att förbättra kamouflaget genom åren. Och det är faktiskt lätt att gå förbi de här pärlorna i grönskan. Tur nog så finns det faktiskt andra detaljer som avslöjar att något finns i närheten. Exempelvis på den här platsen står en telefonstolpe kvar. Förmodligen så var det här en förbindelse till fortet tidigare. Väl inne i bunkern ser vi att det finns ett stativ kvar. Otroligt härligt att se att många detaljer har lämnats under alla år som de här har stått öde. Skogen utanför, det fanns såklart inte när det begav sig, utan förr i tiden så var det då fri sikt här. På vår väg längs grusvägen sätter vi siktet mot ett mindre batteri. Men innan vi kommer fram stöter vi på en hel del längs vägen. Och den här gången stannar vi faktiskt upp och viker av in i skogen igen. Det här värnet ser faktiskt magiskt ut på avstånd och jag håller tummarna att det är öppet den här gången. Och på den här platsen har vi hittat något slags av skyttevärn. Och till min stora glädje så är det faktiskt öppet den här gången. Mossan som ligger utanför täcker både kvistar och stenar. Men väl inne i värnet stöter vi först på en konstig järnkonstruktion. Det här är knappast en säng och förmodligen har den här tillkommit senare. Hur som helst, det här passar helt enkelt inte in. Det
Det här är en av tusentals olika försvarsanläggningar som byggdes i Boden. Och jag tror att vi lämnar allt för djupa analyser om vad som skedde här inne med den här stålkonstruktionen. Men gammalt är det och förmodligen inte moderniserat under åren. Det här kanske var helt enkelt ett gevärsgalleri eller liknande. Den som vill fördjupa sig i krigsscenarier och noggrann dokumentation kring försvaret av hela Nordkalotten har gott om litteratur att tillgå. Vi kommer istället fokusera på de övergivna konstruktionerna bortom museerna, stora som små. Skyddsrummet strax intill påminner om en bostad för ett mumintroll eller liknande. Så vi stannar nog bäst utanför så att vi inte stör någon. Norra Åbergsfästet byggdes för att komplettera de större forten med eldkraft och kunna täcka områden som de stora forten inte kunde nå. Klottret på utsidan gör vi oss naturligtvis bekymrade, men en öppen järngrind får mig faktiskt på ett bättre humör, så vi går in och tar oss en titt. Plåttaket, ja det gör heller ingen nytta längre, så vi kan även nå gässan på den här anläggningen. Bemanningen låg på ungefär 140 soldater, men anläggningen blev snabbt oduglig på grund av hotet från luften och med brist på skydd ovanifrån utgick Norra Åbergsfästet ur krigsorganisationen redan i början av 1940-talet. Men förmodligen har anläggningen använts som ett förråd eller för övningar under 1900-talets andra hälft. Här uppe skulle kanoner på hjulavett placeras tillsammans med ett antal kulsprutor. Det här betongförstärkta taket påminner en hel del om Siarefortet i Stockholms skärgård. Har du missat det avsnittet finns en länk i avsnittsbeskrivningen. Alla ingångar med tunnlar in till berget där logement, kök och maskinrum med mera fanns, ja det är sedan länge plomberat. Och det är faktiskt en bra känsla att där inne i berget, ja där står det förmodligen det mesta orört, om än fuktdrypande. Nu börjar mörkret att falla, men än finns det tid att utforska flera bunkrar och värn. Och här, ett stenkast ifrån Luleälven vid vägen, finns ett fint bevarat KSB-värn. Här hittar vi också en lucka ner till bunkern, så att självklart kommer vi ta en titt här inuti. Men innan så tar vi naturligtvis en titt på utsidan. Den här tidens försvarsstrategi, ja, den byggde på den välkända principen möta, hejda och slå. Genom att möta fiender tidigt skulle deras framryckning fördröjas. Broar skulle sprängas och miner sättas ut och skansrar skulle bemannas. Det här skulle ske främst närmare den finska gränsen i trakten kring Kalix. I hejdafasen var målet att skära av och styra fienden mot områden där det svenska försvaret stod som starkast. Därefter följde den tredje fasen, slå. Det här skulle vara ett angrepp riktat mot fiendens underhåll och stödförband. Något som ingen armé skulle klara sig utan, allra minst i ett vinterkrig.
Kalcit är den vanligaste mineralen i den här typen av miljöer. När kalkrik vatten sipprar genom bunkertaket och långsamt avdunstar bildas stalakiter och stalagmiter. I det här vattenfyllda schaktet ser vi faktiskt observationstornet. Där var det meningen att man skulle klättra upp och kika och ge också eldledning som man såg via det här talröret som går ner till det här rummet. Vi ser också jättefina vapenbord i trä där man skulle placera kulsprutorna i speciella lavetter. Den väl dimensionerade ventilationsutrustningen här nere, den är primärt avsedd att ventilera ut rökgaser från stridsutrymmena, det vill säga från vapnena. Här ser vi också schaktet som går upp till nödutgången som vi såg i början av det här klippet. Många av vägarna som byggdes här uppe, de förbereddes faktiskt för sprängning vid eventuell invasion där rörladdningar skulle placeras. Dessutom var man väldigt restriktiv att anlägga nya vägar då fler vägar här uppe skulle kräva ännu mer försvar. För eldledning i mörker byggdes ett antal rälsbanor och betongvärn strax utanför forten. Längs rälsen kunde stora strålkastare dras fram och tillbaka för att lysa upp terrängen och ge artilleriet tydliga mål även under nattens timmar, som kan vara riktigt långa här uppe i Norrland. På den här platsen så var strålkastaren nersänkt och skyddad i fredstid. Och vid skarpt läge eller under övning vevades den sen upp och drogs fram längs den här banan för att snabbt kunna förflyttas och riktas mot målet. Det är faktiskt nästan svårt att ta in att så mycket fortfarande finns kvar efter mer än 100 år av regn och snö. Men hittills har betongen och stålet överlevt både naturens och människans krafter. Det ser ju faktiskt ut som ballongens tyg har fastnat i ovankanten av den stora porten. Men med största sannolikhet är det här något annat. 35 meter lång, 10 meter hög och 10 meter bred. Det här måste vara Bodens rödaste byggnad. Placerat ensligt i skogen längs en av många militära grusvägar här uppe. Den här byggnaden var alltså avsedd att förvara de här spaningsballongerna man hade. Från ballongkorgar upp till 1000 meter över marken spanade observatörer året runt. Med en direktförbindelse ner till marken kunde de ange mål och leda fästningsartilleriet. Ballongverksamheten pågick från 1914 fram till andra världskrigets början då flygplanen tog över spaningsuppgiften på ett effektivare sätt. De här ballongerna som användes, de fylldes med vätgas som tillverkades och lagrades i ett bergrum i närheten. Av explosionsrisk fanns ingen elektricitet indragen i ballonghallen och det här förklarar varför det finns många fönster i fasaden som idag är täckta av luckor. Hallen är ett statligt byggnadsminne sedan 2001 och ibland arrangeras middagar och konstutställningar här inne. En del värn är verkligen omöjliga att se i skogen. De är så väl kamouflerade att man nästan ramlar över dem ibland. Den här varianten har också ett skal över sig som gör sitt jobb väl och är utformad som en stenbubbning av en större modell. Ingången är minimal men min nyfikenhet tar som vanligt över. Så självklart tar vi oss en titt inuti. Skottgluggar omramade av stalagmiter och stalakiter, ja det kan knappast bli sämre.
Och väl inne blir bilden tydligare av vad vi har hittat den här gången. Det här är ännu ett värn för kulspruta, men den här gången med en rund variant där stativet kan snurra kring sin egen axel för att snabbt uppnå olika skjutpositioner. Läckert. Bra jobbat att du har tittat så här långt in i avsnittet, och är du inte redan prenumerant så bli gärna det. Och vill du se ännu mer av Hidden in Sweden så finns det även en medlemssida här på YouTube för ännu fler äventyr. Det här värnets uppgift var att skydda tillfartsvägen till en av de största berganläggningarna i närheten. En plats som sedan länge är borta. Men trapporna finns kvarlämnade i marken som spår av något som en gång behövde försvaras ordentligt. De mer moderna och kraftfulla befästningarna de byggdes under 50- och 60-talen här uppe. På flera strategiska platser djupt ner i berget byggdes så kallade armébatterier i olika utföranden. Här exempelvis stod en 15,2 cm dubbelpjäs återanvänd från ett örlogsfartyg. Men vi vet att den här långa färden upp mot bergets topp inte kommer bjuda på några öppna luckor under marken. Det här kommer bli militär arkeologi på riktigt, och ibland är fantasin en underskattad upplevelse. Djupt under våra fötter fanns tillhörande bergrum med stridsledning, logement och kök, allt uppdelat i 2 olika våningar. Här fanns även tunnlar och trappor, nödutgångar, reservkraft och allt annat som krävdes för en uthållig strid. Men idag är anläggningen plomberad. De här mäktiga anläggningarna kan liknas vid kustartilleriets batterier, men med en avgörande skillnad. De här uppe i Norrland var byggda för att bekämpa fasta skjutlägen kring strategiska platser runt viktig infrastruktur som måste skyddas till varje pris. Exempelvis broarna i närheten som skulle försvaras och i värsta fall skjutas sönder om fienden närmar sig bron. Vi går omkring och fantiserar vad som döljer sig under marken, och efter en stund så börjar ögonen faktiskt uppfatta detaljer som inte riktigt passar in här uppe. Och det skänker faktiskt en stillsam glädje när vi inser att under oss vilar en mäktig anläggning dold i mörker och fukt. Men nu lämnar vi grushögen bakom oss och sätter kurs mot ett liknande objekt. En anläggning från den tid då kalla kriget var som kyligast i Sverige. Och den här gången kommer vi kunna utforska varenda millimeter i bergrummet. Men det får bli ett annat avsnitt. Som alltid, stort tack för att du tittade.